Jag vet att du reser en hel del i landet för att träffa förtidspensionärer och i morgon bär av till Örnsköldsvik, vet jag. Vad är syftet med dina resor? Alltså, situationen för förtidspensionerade, 550 000 som vi har i Sverige, har varit att de har inte vågat arbeta, för då är de rädda att sjukförsäkringen eller sjukersättningen ska dras ifrån dem och de ska få höra att du har tydligen arbetsförmåga. Så de har inte vågat, de har inte fått studera med sjukersättning och knappast engagera sig ideellt. Nu ger vi det här möjligheten och säger att du får försöka, du får pröva. Vi lovar att aldrig ompröva din rätt till sjukersättning. Det gör att de känner trygghet och de kan dessutom tjäna några extra kronor på det. Och det var jag väldigt angelägen att komma ut och få berätta. Och när jag ser reaktionerna hos människor, när de applåderar, när de kramas efteråt och när de till och med fäller en tår och kommer och tackar, då känns det meningsfullt. Vad är den vanligaste frågan du får av förtidspensionärerna när du är ute? Ja, de frågar naturligtvis, det här är för bra för att vara sant. Kommer detta att hålla även om det blir en annan regering? Och jag kan lova att vi kommer aldrig att ompröva det här sättet sjukersättning. Oppositionen har sagt att de inte ska göra det, men med vissa förbehåll. Jag försöker att lugna dem och jag hoppas att oppositionen kommer att stå vid sitt ord. Varför är det så viktigt att få just förtidspensionärerna att kunna jobba? Ja, det handlar inte bara om jobb och lön, det handlar om att kunna kanske komplettera sin utbildning eller helt enkelt kunna gå en vävkurs. Det var en kvinna som skrev till mig och sa och tackade för den här reformen. Så sa hon, jag kommer aldrig att orka arbeta, men huvudet orkar mer än kroppen. Så tack för att jag får gå en kurs eller göra någonting annat. Nu känner jag en mening med livet. Så jag känner det viktigt att ge dem den här möjligheten. 1% har kommit tillbaka tidigare, säger Riksrevisionen, som har skrivit en rapport som heter Förtidspension utan återvändo. Och det tycker jag är upprörande och det är skrämmande, för jag vet att folk har velat många gånger försöka, men de har inte vågat. Tack så mycket.